Kommer vi spela här? Ja. Åh nej! Jag har varit här ett par gånger. Åh nej! Isen är så jävla dålig. Tycker du på isen nu så länge, Andreas? Ut på isen. Känns det nu då? Var ju Färjestadenan. Det är coolt. Ut och från den. Nej, ut på isen och värme upp det. Det löser sig sen, ska vi se. Åh, kör!